Hej och välkomna till Sedd reagerar. Nu jäklar så kör vi Facebook-videos och kollar vad den har och vad som folk lägger upp helt enkelt. Oj, han fick överallt han. Han tog det med ro. Ja, så kan man ju också kliva av. Den där förstod jag inte, med hunden där. Nej. Hon var less, eller han var less. Någonting kommer gå fel nu. Ja, det var den videon. Jag tyckte faktiskt att den var ganska bra. Vad tyckte ni om den videon? Jag säger så här. Vi tummar upp klippet och så får vi se mer Sedd reagerar.